má vera til að vítur uppri í gær og ég hef grunda það mátu 62 og það hefur ofta verið trúpað fyrir okkur og það tryggur við spáttinn til að tipparinn. Det är att fokusera på mötstaden man hever och jag vill att träna knallar köpen alla vikna så man är klar till lockdown som man hever. Ja, absolut. Kaptingen ser ut att vara öliga spännande ju är. Det är sex främst och det ser ut att vara öliga, ja, stärk och så är det förra liv som jag kommer att kämpa om att klara halvdags dölt nu. Det ser ut att det blir väldigt spännande i banan.